Veckans rymmarpar, gycklarna Putte och Palle. Och de oskiljaktiga vännerna Pernilla och Maud. Till På rymmen, programmet som alltså, precis som Rickard sa, håller på precis hela veckan. Men det är ju bara under den här en och en halv timme framåt som vi ska få reda på vad de har hållit på med under veckan. Och framförallt om de ska åka fast eller klara sig. Och för att ska klara lite om ni eventuellt inte såg förra fredags program, så ska vi ta en titt på hur det slutade. Så här såg det ut. I förra veckans På rymmen, Pernilla och Maud lyckades hålla sig undan från Gert och Patrik Sjöberg lyckades inte heller ta sina rymmare. Lisette Rådström och Hasse Aro. Lisette Rådström och Hasse Aro tog över spaningen. Där har vi dem alltså någonstans stående i Sverige, Palle och Putte. Det är lätt att slinka med tungan där, vi ska försöka undvika det. De står i en kiosk, Pernilla och Maud står i en annan. Lisette slocknade, Hasse är lite luddig, men han finns där någonstans, det kan vi garantera. Och här i soffan åker ett par fast, så åker Svante och Patrik ut. Och åker två par fast ikväll, då kommer också Charlotte och Mana och ger sig iväg ut på rymmen. Så har vi massa publik här och sen så har vi då här uppe i den stora enheten där än så länge det stora lugnet råder. Jag kan garantera att det är inte alls länge till det inte gör det. Därför att Göran och spaningsledningen finns här tillsammans med Kommando Rosa. Vi kommer att återkomma lite till Gert Fylking sen. Okej, det är dags att dra igång själva jakten. Och som ni vet, de har varit ute hela veckan och spårhunden får inte bara jaga förrän vi har satt igång klockan. Och då ska vi göra snart. Men först ska vi prata lite med grabbarna. Putte och Palle, hej! Hej, hej! Tja, tja! Hej! Var är ni någonstans? Hej! Hej, hej! Va? Hallå! Vilken, hallå, vilken stad är ni? Vi är i Linköping. I Linköping. En trevlig stad som ni har valt då därför att ni har rymt och inte får korsa er egen resväg på olika sätt. Ja, det är andra veckan ni är ute. Har ni blivit mer igenkända den här veckan? Ja, det kan man säga. Det kan man säga, det har blivit så. Ja. Okej, vi tar och startar klockan för er del. 55 minuter har Lisette på sig från nu. Mycket anhängare. Och där har vi också Lisette stående. Var är du någonstans? Hallå där. Var är du? Jag är i Linköping också, förstås. Ja, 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 men var är du i Linköping? Valkenbovalet i Vikingstad. Självklart. Ja, det har varit en liten tuffare vecka att sitta hallå och ha barnprogram, va? Det är så himla roligt. Ja, du kan nästan stanna ute i flera veckor. Ja, jag vet inte, fast jag skulle nog kunna köra ett par veckor till. Ja, du ser ut som Musse Pigg. Det gör jag inte alls det. Kanske lite. Så här lite. Ja, lite då. Nå, vi önskar dig lycka till. Ge dig iväg. Du har inte så lång tid på dig att hitta grabbarna. Göran kommer att leda dig. Och Gud bevare dig. Ja, sådär. Härligt. Göran, kom hit. Här har vi då en liten stad som vi inte har varit i förut, va? Vi har varit där, men på jakt. Ja, just det. Men inte på en direktsändning, nej. Och jag menar... Vi tog ett segern i förskott, alldeles för tidigt förra veckan. Ja. Och det sprack ju, vi hann ju inte. Vi visste i alla fall var kioskerna var, men vi hann inte dit. Nu ska vi titta var kioskerna befinner sig i Linköping någonstans. Och så här många är de. De ska vara... Ungefär 35 stycken skulle jag säga, va? Ja, 40 kanske. 40 kanske, ja. Säger du, som en liten brasklapp så här i början. Mm. För det kan vara lite knepigt att hitta där, va? Ja. Ja, men det är inte så dumt gjort. Vad har ni tänkt att använda? Nu har ni lärt er under veckan hur tjejerna tänker, under två veckor. Så att nu bör ni ju veta var de har gömt sig, eller? Lisette är en underbar spanare.
Hon har ett väldigt vinnande sätt och hon har ju lyckats alldeles strålande. Och vi är säkert, med tanke på uppdraget som grabbarna har haft, så vill de komma ur vattnet. Så att vi har döpt kvällens taktik nu till, kommer det. Hör och häpna, livbojen, mina damer och herrar. Och den kommer att vara klockren. Därför att när hon kastar ut livbojen, då kommer de att hugga direkt. Så vi börjar här i Vikingstad, kommer att åka ner mot Malmstedt, Ryd, Jägarvallen och så vidare. Tills vi givetvis får tips ifrån er tittare. För vi är beroende av era tips. Och vill ni ringa och lämna tips så är alltså telefonnumret det vanliga 08-528-00-750. Lycka till, Lucette. Lycka till, Göran. Jag förstod inte riktigt vad den här sättet hade med livboj att göra, men det kommer säkert att lösa sig med tiden ganska naturligt. Nå, vi ska iväg till ett annat ställe, till en annan telefonkiosk där det står två stycken tjejer, Pernilla och Maud, hej! Hej Martin! Hej. Lite mer naturliga den här veckan så där. Det känns skönt att se hur ni ser ut tycker jag. Ha, var är ni någonstans? Helsingborg! Helsingborg, där har Göran jagat en hel del kan jag tala om. Så att ni har valt en rätt knepig stad för att vara rymmarstad skulle jag säga. Nå, vi ska väl starta er klocka också då. Er andra vecka ska nu börja sitt slut och 55 minuter har spårhunden på sig från nu. Och då har vi alltså Sveriges mesta reservpolis Hasse Aro i en stilstudie. Vad har du framför ansiktet? Eller är det något framför ansiktet? Ja. Hej Martin. Hej, vad är det? Det är en karta. Eller vad heter det? En karta. Kikare. Det här börjar väldigt bra. Ja. Det är kikare. Scoutledarfratte. Ja, kan du lita på. De har ju haft hjälp av scouter hela veckan. Ja. Men den här scouten kommer inte att hjälpa dem, det kan jag säga. Nej. Då ska vi ta hjälp av Göran, din spaningsledare här också. Men vi hör att helikoptern fungerar som satellitspaning och allting kommer att fungera. Hasse, lycka till så mycket. Du har ungefär 54 minuter på dig. Ge dig iväg så ska jag berätta för Göran, eller fråga Göran vad han har tänkt här. Göran, är du scout? Alltid redo. Jag vill skydda och ställa till rätta. Det har alltid varit mitt motto. Det var därför jag blev polis. Alltid redlös skulle jag säga. Också. Har väl hänt. Ha väl glädje. Helsingborg. Ja. En gammal polisjaktsperson från din sida. Det är inga problem. Helsingborg känner jag som min egen lilla flicka. Och ändå har vi misslyckats så kapitalt från spaningsledningens sida där, trots att telefonkiosker inte har varit fler än dessa. Här ser vi alltså, hur många ska vi säga att det är? Jag 40, tror det är 50? Nej, det måste vara 70. Nej. Om de inte är till, jag lägger ju ner det mesta nu. Ja, men de har inte gjort det. Inte sen förra gången vi var där, Göran. Ja. Det kommer säkert gå bra. Vad har ni för valt för strategi här då? Jo, det är så här att det finns väl ingen som har lyckats med så mycket och hjälpt framförallt svensk polis så mycket att lösa svåra fall som just Hasse Aro är efterlyst. Och jag menar, han är ju en mästare på att lägga pussel. Och därför hoppas vi att vi har rätt pusselbit nu. Det här är ett polispussel. Det är därför det är så stora bitar. Ja, det är lätt att lägga. Och det här är faktiskt... Det som är det. Det är vårat svåraste. Mm. Och vi måste ju ta ett rymmapar. Mm. Så med det här polispusslet så kommer vi att lätt att kunna med den här färdvägen. Och som du ser, förmodligen ringa in och lokalisera vart är rymmaparet. Och vi börjar alltså här uppe i Utvärlinge. Och jobbar oss neråt. Ja, inom pusselbiten. Inom pusselbiten. En glasklar strategi. Samma telefonnummer gäller här förstås. 08-528-00-750. Det här har alltså varit de regler som gäller från början. Göran har förklarat. Nu ska vi titta lite på färdvägen här som grabbarna tog från förra veckan. Då de var nere i Malmö. Tog de sig längs sydkusten. Och de hade ju via sin tidigare rymning här lagt fältet fritt för ytterligare rymningar. En begåvad rymningstaktik. Ystad, Karlshamn, in en bit här i Småland till Orrefors, Kalmar, Oskarshamn och sen upp till Linköping. Klarar de sig ikväll så har de fortfarande allt det här att rymma i så att säga.
Och det är alltså därifrån vi ska utgå nu. Deras uppdrag under veckan var ju att tillsammans med minst 5 personer ta sig till en badplats, icke uppvärmd sådan utan onaturell. Där skulle de sjunka ner till halsen i det våta och sen skulle de där framföra en sommarvisa olika varje dag. Och det blev väldigt, väldigt annorlunda. Börjar vi jävligt bra. Vi har försovit oss rätt hårt. Klockan är om 25 minuter ska vi vara utanför Malmö kommun. Ja, vi gick upp för 2 sekunder sedan. På väg till Malmö. Vi är jättelångt bort från Malmö. Vi har sovit över i Jönköping och spår under Åström öppnade starkt med och började försova sig förstås. Rymmarna hoppar yrvakna på tåget till de kalla vattnen utanför Ystad. Ja, jag känner mig badsugen kan jag säga. Det är? Ja. Ja, men vi kallt hår här. Blåser som fasken. Jag har alltså fått ett tips på att våra vänner Pall och Putte har begett sig till Ystad. Som om inte Malmö vore långt bort nog. Här var det. Fan. Oj, vad sjukt. Tack ska du ha. Tack. Ja, vi är Fredrik, en kall badare idag. Han kommer att ångra sig så hårt. Djungelsafari. Just nu känns det jävligt motiverat, det är motvind. Så mycket blåser det. Kommer fram till Ystad, vad heter det då? Saltsjöbad tror jag något där. Så går ni och räcker vi vatten och kollar om det där. Ja, ah, kolla, så kallt. Fy fan! Jävla helvete, skit! Det kan inte vara sant, det vill bara dö! Pall och Putte där borta. Tjena, tjena! Är ni redan här? Ja. Härligt! Åh, vad skoj! Wihoo! Har ni också? Själv skulle jag aldrig bada när jag är sådär kall. Jag tror att pirrar man inte i navet. Ja, ni kanske undrar lite varför vi bryter filmen här, men vi kan säga att vi gör inte det. Det är väldigt svårt med teknik ibland. Det är sådana norrlänningen som köpte en stereo, så tittar han om han skulle sätta sladdan, så läser han där, in och o ut. Det är ju samma håll. Alltså, grabbarna här har haft lite problem. De har filmat alltihopa, alla kommer till stranden och så sätter de upp kameran och så går de och badar. Och så går de och hämtar kameran igen och utför uppdraget och har glömt sätta på kameran. Visste ni om att ni inte hade filmat det här, grabbar? Nej, det visste vi inte. Nej. Ja, ni har alla fall... Ni litade på tekniken och tekniken litade på er, men ni kunde inte samarbeta. Så tyvärr så kunde vi inte visa det allra första genomförda doppet som så fint kunde utföras under den här konfrontationen. Därför går vi nu vidare mot nya badtekniska äventyr och den här gången så funkar kameran. Tack ska ni ha, då är det bra. Ja, vi har klarat uppdraget. Det känns att vi får ett godkännande. Har vi medvind. Med vind i ryggen. Nybadad Putte. En glad Palle. Så drar vi järnet in för stan i några cyklarna. Försöker komma härifrån. Det är någon som har lämnat ett anonymt tips här på bilen. Putte och Palle tar bussen till Kristianstad medan Lucette åker på villospåret. Ja, vi får se här. Vi är på väg till Nybrostrand då. Vi har fått ett tips. Hej. Jag heter Palle. Tja. Hej.
Vi är ungefär så lurade som någon bara kan vara. Vad ska jag vara där på? Ja, tror jag. Ska vi stänga av kameran? Ja. Ja, vi har slutat och springa i hasen efter Palleputte. Nu är det vi som tar kommandot, så jag... Vi chansar på att de är här kring Kristianstad. Och är de inte det, så kan de bara flyga. Här tycker jag sådana. Ja. Det är så här, att jag ska bada idag. Och jag kan säga att det finns ingen sol ute. Det blåser så här lagom, så att på hur mycket kläder man har på sig så går det rätt igenom. Och så ska jag bada med badbyxor och sjunga en sån i Enningesjö. Nu vet vi att Nulof Natte har sovit i Kristianstad. Frågan är nu om de vet att vi är här. Eller de vet ju att vi... Nej, frågan är nu om de vet att vi är här. Här tar vi ner. Om vi sätter dit då. Vill du det? Ja. Nej, det vill de inte alls då. Vill du det? Ska de ringa då? Är det sant? Hon ringer nu alltså. Va? Nej, lägg av. Det kan du inte göra. Nej, det kan du inte göra. 21 21 88 21 21 88. Nu har de ringt från resecentrum där vi var förut. 21 21 88, det är telefonnumret till tjejen som har koll på det. 21 21 88. Det är så, helt osant alltså. Då ringer dig nu. Aldrig handlar den här kiosken. När jag är i Kristianstad så går jag aldrig till den här kiosken och handlar. Så, på badplatsen och det är ganska ruggigt väder. Jag känner att jag ska inte bada, jag ska filma idag. Palle ska däremot bada. Fan. Det ska vi göra varje dag. Jag tycker det ser skönt ut. Alltså vi är dem i hälen hela tiden, men når aldrig fram. Jag blir helt galen på det här. Bara förklara av hur mycket vi känner för små jävla... Små kiosk. Kiosk. Tjejer. Hej, hej. Ja. Vad är det som heter då? Nej, jag var på, vad heter det? Lilla kiosken på resecentrum i Kristianstad. I Kristianstad. Ja, det är ju. Men hej. Det är ju faktiskt en kiosk. Det är ju svenska, okej då. Vänta, du står i kö. Kan jag gå före? Kan jag gå före? Nej. Jo, men jag går före dig. Okej. Ja, eftersom vi vet att det är en massa barn och ungdomar som tittar på det här programmet, så ska vi bara säga att Palle och Putte är utbildade på sånt här. De har inte slagit sig, så pröva inte på det här hemma. Med mindre att det finns minst en vuxen som ni prövar på, tycker jag. Nu tittar vi på resten av veckan. Nu har vi en snubbe som sitter på kustpilen som har gått från Kristianstad. Och han har ringt och killarna är på tåget. Putt. Nu börjar det komma fart. Nu börjar det komma fart. Efter det. Nu har tåget. Vi måste ta det. Hittar de hitåt? Jag får fram. Har du dem? Nej. Oh, shit.
Putte och Palle tar in på ett hotell för natten och det visar sig att spårhunden och fotografen har bokat rum på samma hotell. Rymmarna lyckas få hotellpersonalen på sin sida. Här är spaningsläget i Karlshamn. Solen skiner. Jättemycket folk runt omkring. Det är lite allmänt härligt. Vad bra det? Okej, så. Har du ett rum? Tja. Led på kameran. Besätt. Hallå. Det är ingen tvekan. Palle och Putte är i Karlshamn. Jag har fått en present. Ifall jag skulle supa. Varsågod Lusette. Ett par badbrallor ifall du skulle vilja superspana. Återigen jäcka spårhunden så bokar rymmarna med hjälp av hotellpersonalen ett rum till. De ser till att rummet ser bebott ut och lämnar ett meddelande till spårhunden. De har dragit, men då betyder det... Klockan är 7 nu så de har en timmes försprång. Nu tar vi dem. Vi tror att de är här. Du tror att de är här. Ja, och att de kommer komma förbi och fråga om de har frågor. Då glänt jag på dörren. Då är det en lapp där utanför. Där det står såhär, puss och kram och du är sådär. 2011. Så skönt det var det så. Nu är man gammal och gubbad. Det känns faktiskt precis som vanligt kan jag säga. Tjejerna var uppe i 6 år sedan, stod här och filmade, väntade på att se honom ut. Kvart över 8 gick de, och vi är bakom klockan 11. Palle och Putte! Rymmarna hoppar utvilare på bussen till Karlskrona där spårhunden redan är och spanar. Bussen! Inte vad det var dumt. Oj, vad dumt gjort alltså. Vad fan, vad sjukt huvud. Mitt på torget bara. Vi ska nu till högvakten. Vi styr upp lite militärer. Vi är jättenära Stumholmsbadet där vi har fått ett tips att killarna ska vara och bada nu. Utklädda till kadetter och det är lite örlogsskolor och allt möjligt. Mot Stumholmen! Frågor? Nej. Bra. Okej. Har vi något kommando för att byta om? Palter av, heter det. Hurra! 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 Hurra
vi. Ja, vi filmar dem igen. De är sån, ja men du vet, de är ju såna losers som man tittar. Bra idéer, bra gjorda saker, men lite lättfilmade. Nå, Göran, vi behöver din ledning här för Lysette i Linköping. Hur går det? Ja, det går jättebra. Vi har ju alltså åkt ifrån Vikingstad in mot Sökt Malmslätt. Nu är vi just och söker i Ryd. Vi har fått in tips här, Jägarvallen. Aha. Vi har fått in Tallboda. Där ska vi se, Lysette är alltså uppe i Ryd. 1, 2, 3, vi söker in Ryd. Där har du just passerat. Åkte du förbi den telefonkiosken? Var det någon där, Lysette? Pratar du med mig? Ja, hur går det? Ja, det går bra. Vi är på väg till den andra telefonkiosken i Ryd. I den första var det bara noll, ingenting. Okej, sen har vi... Vet du, fanken var den andra igen någonstans. Jag bara svänger och svänger, det är helt... Men det finns... Men om du svänger så kör du i cirkel, Lysette. Så du borde vara tillbaka på samma ställe om en stund. Och då känner du säkert igen dig. Har du något annat att syssla med, Martin? Jo, jag kan skicka upp Göran. Nej, men vänta, Lysette. Det är en återvändsgränd där, va? Så du måste vända och åka tillbaka. Så att testa av hela Gottfridsberg och Vasastaden. För där finns det en 6-7 telefonkiosker. Vi lämnar Lysette i rondellen. Vi lämnar Lysette i den där rondellen. Nej, hon måste vända, så gör nu sväng. Ja, men det är högre trafik i det här landet. Så att vi får inte köra åt andra hållet i rondellen. Nå, vi ska titta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vi ska titta 8, på 9, 10, 11, 12. Vi ska titta på resten av veckan. 12 kiosker är det ju där. Här kommer det mera bilder från veckan. Det tar vi helt. Ah, nej men Göran, det är mer jakt här så. Kom. Ja, hallå. Det är mer jakt, vi tar Helsingborg. Helsingborg, hjärt. Kom hit, ta med dig grejerna. Ja. Det är faktiskt så här, jag får presentera. Det är så här att Hjärt har inte sovit en blund sen förra veckan, va? Han hatade att förlora förra veckan. Och nu håller han på att försöka lösa det här pusslet. Hur många bitar har du runnit med? Jag har fått ihop 2 bitar nu. Men jag hittar ingen pusselbit med någon telefonkiosk på. Nej, men det kanske är den här som jag har på. Har du tittat på den? Ja. Men du, gör en helt annan sak här. Alltså, vi får in tips hela tiden, va? Ja. 300 tips har vi fått in på Helsingborg. Ja, och alla är olika. Nej, men du måste ordna signalementet på adresserna. Ja, men hur ska man kunna ordna signalementet på... Hasse ser ju så löjlig ut. Alltså, ska han... Okej. Hasse måste... Okej. Jag kämpar på här borta. Ta den, testa den. Vi gör så här. Vi tittar en snabb titt till Ödåkra. Vi har åkt alltså från Utvärlinge i Kattarp. Vi har även tips Mörarp, det är lite i Delhi City. Det är lite grann som en krognota här. Det är på väg, kan man säga, att åka neröver. Det är mycket krog här. Det är Ödåkra, det är... Ramlösa är väl ingen krog? Nej, men man kan få det. Ja. Jaga på, så ska jag berätta vilken väg som grabbarna tog. Förra veckan så var de alltså i Jönköping. Nej, var var de? Tjejerna, här i Göteborg. Och sen har de alltså tagit sig den här vägen. Varberg, Halmstad, Gislaved. Återigen, precis som grabbarna. In en sväng i Småland. Och sen så har man då landat i Helsingborg. Jag kan väl kanske påpeka att deras uppdrag var lite annorlunda karaktär. Men det var ju det goda sakens skull. De skulle utföra en god gärning med minst 5 stycken uniformsklädda scouter. Men... inte vilket uppdrag som helst, utan uppdraget skulle alltså bestämmas av ett kommunalråd på den orten där uppdraget skulle utföras. Och när vi nu kommer in i deras vecka så är de så väldigt trötta efter att kvällen innan har varit väldigt glada över att ha väldigt klarat sig. God morgon. God morgon. Det är lördag morgon och vi... tog några öl igår med Hjärt och Basse och Pernilla och grabbarna som hjälpte oss vid kiosken. Och det känns. Ja, det känns idag. Fast det var kul och det var det värt. Mm. Nu är det Hasse och nu så ska vi se vad vi kan göra utav den här veckan. Pernilla och Maud tar sig från Karlstad till Grums där de tänkt göra veckans första goda gärning. Spårhunden har tagit sig till tjejernas hotell för att försöka hitta några ledtrådar. Ja, vad du säger. Ja. De har tillbringat 2 nätter här, men nu har de gått där. Ja, när då? Vart då? Inte en aning. Rum 603, där har de gått i natt. Det är viktigt. Ja,
att säkra brottsplatsen. Här kan vi hitta grejer. Karlstad, Årjäng. 8.25 till 10.00. Nej, här är Gullnart. Okej. Okay. Gud vad du är bra. Ja, jag tänkte att jag skulle passa bra. Okej. Mår. Mår. Ja, perfekt. Nu kommer vi upp till. Det är blommor. Nu ska vi plantera blommor i centrala delen av staden. Här verkar vara rätt ställe för att hitta blommor på i alla fall. Hon brukar ha den här. Hon brukar ha den. Allt är redo! Tack så mycket. Efter en godkänd gärning tar sig rymmarna med buss från Grums till Vänersborg. Där träffar de Christian som hjälper tjejerna med att försätta Hasse i en fälla. Men för att kunna smygfilma spårhunden får de hjälp av Edith som lånar ut sin balkong. Vad heter du? Jag heter Edith. Vi är inne hos Edith nu och jag ska få låna hennes superbra balkong. Äntligen händer någonting. Vi har fått ett tips från en person som säger att han förföljer tjejerna just nu i Vänersborg. Vi är strax söder om Åmål och har 7 mil kvar. Vi ger järnet. Det är en kille med en hund som har hjälpt oss. Som heter Christian. Som heter Christian. Och vi har fått låna en jätteläckig balkong och vi ligger helt suveränt bra till för att vi ska kunna filma Hasse när han går ur bilen. Hoppas bara att den här killen får en mida. Vi har satt upp en lapp på Hasses bil. Och då skrev vi puss på dig, vår lilla pussgurka. Hoppas vi ses på fredag klockan 21.32. Puss, puss från Pernilla och Maud. Men okej, okay. Men kolla alla avgångar från Vänersborg. Okej, okay. Hej. Pernilla och Maud. Jävla. Va? Puss på dig själv, nippe trippor. Vänta nu, vad är det? Nej, jag vet inte. Jag vet någonting. Nu vet du visst det. Nej, fick du betalt eller? Nej, jag har ingen aning. Eller gör du det bara för att du är liksom snäll? Är de kvar i stan? Du får säga om de är kvar i stan i alla fall. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Jo, det vet du visst. Du har ju pratat med dem på mobiltelefonen. Alltså, har de mobiltelefonen? Efter lyckad smygfilmning tror sig rymmarna vara säkra och tar in på ett hotell i Vänersborg. Men spårhunden har fått ett tips från någon på hotellet och beger sig dit, sugen på revansch. Klockan är 9:55, vi hade precis gett upp. Men alldeles just nu så kommer båda tjejerna ned i receptionen. Och vi sitter i baren bakom en glasruta. De ser oss inte. Vi tog dem. Yes! Vi fick reda på igår kväll att vi förrådde. Killarna sover här uppe. Och vi är antagligen fast. Så det får bli fönstervägen idag också. Klockan är 8. Dags att gå upp, nippetippe. Alla sover han väldigt djupt och så är det inte förlorat. Jag visste att det var. Ja, ska man säga. Det var den där nattbordsjärn. Jag litade inte på honom. Ska vi ta en buss? Det rullar jag bara.
Hasse är inte riktigt säker på var rymmarna har tagit vägen, men tar sig till Trollhättan för att följa upp ett vagt tips. Här åker bussen som vi just i panik slängde oss av ifrån för att komma in i ut lite skyddat. Har du varit med? Ja, de har inte varit med. Nej. Säker på det? Jo, jag hade bara några stycken rypande till huvudet. Ja, du har inte sett mig. Nej, vi tar så liten plats då. Okej. Tack då. Hej, Hans Holm heter jag. Hej. Vi skulle få låna fönstret. Ja, men kom in. Tack, tack. A-F-X. A-F-I. Jag tror jag börjar på få. Det är dem. Det är dem. Hej flickor. Och mina små nippetippor, jag tycker att ni är så snygga. Hej, hej. Ja, hej. Ja, söta ni är. Hej då. Lycklig resa. Vi ses i Borås. Tjejerna tar en buss från Trollhättan till Alingsås, där scoutkåren och kommunalrådet Sonny inväntar dem. Pernilla, här har vi kommunalrådet i Alingsås, Tony. Och Maud och Fanny. Vad vill du att vi ska göra för Alingsås? Stänga till och inbjuda talets största parti, Jonas Ahlström. Okej, klarar vi det? Ja, självklart. Jajamensan! Ja, jag bekräftar nu att Pernilla och Maud har utfört sitt uppdrag med stor belåtenhet. Och Jonas har fått smaka på pommes frites. Ja! Ja, det finns en gammal film som heter Polisen lägger pussel, men jag tror att det var lite mer avancerat än så här. Men fortsätt ni att lägga pussel, så ska jag bara prata lite med möte göra hon och det behövs inte. Vi ska prata lite med Hasse i Helsingborg. Hej Hasse. Hejsan. Hur går vi det för dig? Jo, det går bra. Vi har skannat av hela norra delen av utkanten i Helsingborg. Ja, för jag vet nu, att en del har faktiskt stått i Sofierotrakten och klarat sig rätt bra där. Men du har faktiskt bara 23 minuter på dig nu. Ja. Men det är lugnt, hörru. Nu kommer vi till Mörar. Jag skulle bara och säga... sen så drar vi oss in mot stan. Okej, du var nästan sjukligt misstänkt glad när du har lyckats filma tjejerna. Är det någon vadslagning med dig själv eller vad har du tänkt? Ja, men det var ju en hem där för att de lurade oss på morgonen. Jag tror att det kan lura något annat i bakgrunden där. Ja, men sen har vi då Hjärt lyckades ta dem 4 gånger förra veckan och jag vill ju inte vara sämre. Ja, det är så det, det är på det måttet. Ja, vi ska titta lite på resten av veckan, hur tjejerna och Hasse har klarat sig. Titta inte. Hej, Hans Holm heter jag. Jag är spårhund i på rymmen. Jaha. Jobbar du här? Är du journalist här? Ja, men jag vill inte vara med. Nej, du behöver inte vara med. Men kan du få komma in? Ja. Den här monitoren då. Ser den bättre? Ja, bra. Vi har ett kanonläge här. Vi är på lokaltidningen och det är... alltså det är... Myra kan inte gå över här utan att se det. Gud vad skönt. Nu var det lite som vanligt. Ja. Men visst. Jag har haft och de är ju här. Jag får honom ur telefonkiosken och gick snett ner mot Sankt Grandet. Okej, men jag är inte säker på att de är kvar här faktiskt. Vi är säkra på att de är kvar. Vi vet det. Min mage vet det. De är här.
De blev på våran sida. De var inte det först. Ja, en spanare som vi skickade in sa att de inte var kvar här, och nu är vi ju plötsligt osäkra på om de överhuvudtaget varit här, så vi går in. Ja, nu ska vi till Lerum och så ska vi till några äventyrsbanor. Så tror vi att där kan vi förvilla bort Hasse och dem. Tack, tack ska ni ha, Hermin. Kom nu så går vi in och sitter om. Efter ett skönt dopp i poolen tar sig rymmarna med tåg till Göteborg där de har tänkt utföra sitt uppdrag. Men spårhunden har inte givit upp utan är rymmarna hack i häl. Ja, vi har då lämnat Alingsås. Vi har fått ett tips på restaurang. Ett tips som kan vara hett, det kan vara en fälla. En restaurang i Göteborg, och där är vi om bara några minuter, så att vi står på här nu. Fått hjälp att fixa lite kläder inför dagens uppdrag. Som då ska vi att tvätta Poseidon-statyn här mitt i Göteborg. Så nu sticker vi, för vi ska träffa gänget om en liten stund. Vi ser här. Oj, oj, oj. Behöver inget rum. Här är ju perfekt. Götaplatsen. Perfekt. Jag ljuger inte. Vi gick upp 3:30 för att suttit 8 timmar i en jävla bil hela dagen. Och nu är de här. Ja! Ja. Nästan som när det varit Ajax som hade handlat. Tryck upp boken. Det är lite imponerande måste jag säga av Hasse Aro. Gå upp 3:30, sitta en bil i 8 timmar bara för att få filma 2 tjejer. Det är du, Patrik Sjöberg. Se och lär. Ja, vi ska lite på jakt här. Göran, vi börjar i Helsingborg hos Hasse. Ja, framförallt, jag tycker vi ska börja med Gert. Han vill ju bli polis, och jag tittar, han klarar av första provet så snabbt. Ja. Hörru du, vad har vi att berätta om Helsingborg? Ja, vi har mycket att berätta om Helsingborg. Du ramlar om ljus här. Ja, jag vet, men jag kan rädda dig. Vart har vi tips? Ramlösa. Ramlösa ligger mycket här. Mycket tips i Ramlösa. Rå. Rå har vi något söder om Ramlösa. Det heter Ramlösa, man säger inte samlag. Nej, men om man säger så här, får jag säga en sak som jag känner till väldigt bra? Ja, men det är det, jag bara lite språk. Vi är nu i Mörarp. Ja. Och vi åker faktiskt i riktning in emot city, så att vi har inte råd och nej, vi tittar lite, vi pratar lite med Hasse Aro. Vart är du på väg alltså? Vet du det själv? Eller är det bara Göran som talar om det för dig? Vi är på väg mot Påarp, och vi är på vägen in mot stan nu alltså. Vi har mycket tips i Påarp. Vi drar oss in mot centrala Helsingborg. Mycket tips i Påarp, ja. Ja, då pratar vi med tjejerna då. Perilla och Maud, Påarp, låter det bekant? Nej. Påarp? Nej, de ser så glada ut så det kan inte stämma. Jag tror inte de har såna pokerface. Hittarp. Hittarp. Hit Påarp. Ja, okay. Men du, vi har inte råd att missa några skepp den här gången. Nej, därför går vi nu till Linköping, till Lysette. Och hur är spaningssituationen där? Är det samma pussel? Nej, där är jag helt ute. Vi har nu åkt, kan man säga, om vi tittar, Jägarvallen. Ja. Du får ju plocka ihop det där. Ja, jag ska göra det. Gå bort, plocka ihop.
Vad vi gör nu, det är att åker emot universitetsområdet som ligger nästan söderut, mot Lambohov, ja. Precis, ja, mot Lambohov. Ja. Där har vi också fått in mycket tips. Ja. Vi har också fått in några enstaka tips i Slaka. Slaka. Men jag vet inte om det finns någon telefonkiosk där. Det där måste vi kontrollera upp. Lucette. Ja. Hur går det för dig? Du, vi är här på det här universitetsområdet där de håller på att bygga och håller på grejer. Jag kan säga att telefonkiosk här är ungefär som att hitta en nål i en jävla höstack, tänkte jag säga. Och det sa jag också. Men du måste söka dig till entréområdena. Det är där de är. Hitta en skylt där det står entré. Entré. Vet du vad det finns en... Jaha, här har vi alltså fått in en tipsare i bild som har full kontroll och visar. Okej, då tittar vi lite då. Vi måste till Patte. Nu sa jag Patte och Pulle. Pitti och Palle. Va? Palle och Putte. Grabbar, ni kommer att få en liten andhämtningsstund här nu, därför att vi ska ha en paus här i... Vi ska ha en paus i... programmet. Vi lägger oss inte i det där. Så nu får vi be Hasse Aro och Lucette att köra in till vägkanten och stanna där. För vi kommer att stanna klockorna, för ni får inte jaga under pausen. In till vägrenen där det är säkrast och så stanna där. Perfekt. Då stannar vi klockorna där när det är 11.50 kvar och 15 minuter på andra stället. Nu kommer vi alltså ha en kort paus, men om ni vill se om Hasse Aro kommer att lyckas få tag i tjejerna och se om du sett hittar grabbarna, de här gycklarna som är ute i Linköping någonstans, då är ni välkomna tillbaka, för då kommer allt att få sin upplösning. Välkomna tillbaka om en liten stund. Någonstans i Sverige vid en vägkant står Lucette Rådström och Hasse Aro. Och de får inte jaga förrän jag startar klockorna, och det gör jag nu. Klockorna går igång där. Nå, vi premierar ju lite vansinnighet i det här programmet. Och är det så att man gör någonting under veckan som är alldeles extraordinärt, så får man faktiskt chansen att få riskbonus, som vi kallar det. Och då ska man ha gjort något väldigt speciellt, och det innebär också att man får 10 000 kronor som man får behålla oavsett om man åker fast ikväll eller inte. Och det är faktiskt ett par som har fått 10 000 i riskbonus den här veckan, och de fick det för det här dådet. Så ni kollar på mitt där nere. Om ni hörde, men ni har just vunnit 10 000 kronor som ni får behålla hur det än går och ta ner Barbie. Vi ska nu få höra Görans slutplan för jakten i Linköping. Hur håller det här med livbojen? Jag tror att det är uppenbart att det är på det viset att grabbarna är döless att vara i det kalla vattnet, så de kommer att hugga tag i livbojen oavsett om de vill eller inte. Och Lucette är utrustad med livboj. Hon kommer att kasta. De kommer att hugga tag, eller hur, Lucette? Ni har alltså ingen slutplan? Jo, slutplanen är ett tips som att komma in. Jag ska läsa det ordagrant. Vi har aldrig i Rymmens historia fått ett så preciserat tips. Ja. När det gäller slutjakten i Linköping på Putte och Palle. Det finns en telefonkiosk undanskymd i en småbåtshamn i ett industriområde som heter Tornby. Adressen är Roxengatan
Och det ligger i slutet mot Stångån. Jag menar, det är ju fantastiskt, det här är poesi. För en spaningsledare är underbart. Jag känner mig så trygg i den här rollen. Det är fantastiskt. Ja, då har vi alltså kartan här som visar exakt var ni är på väg. Vet du vart det här ligger då? Stångån är ju vatten. Bra, Göran. Och det ligger förmodligen ligger här. Vi har inte så långt att köra, så vi kan hinna dit. Du vet alltså vad adressen är, men du vet inte var Stångån ligger. Stångån ligger ju i Linköping, är du dum eller? Vi är ju där och jagar ju, eller hur? Ja. Hallå, är någon hemma? Hallå? Ja. Skulle vi kanske tala om att Göran har inte en aning om var Stångån ligger, men man kör över den när man kör E4, det där långa sträcket där uppe, kan jag meddela. Jag körde där i förrgår, så att jag vet exakt vad det är. Nå, vi lämnar Stångån och dess förföriska vatten och ber oss till Helsingborg. Min gode kollega och jägarkompis, får jag be Gert Fylking? En kort orientering önskas. Hur ser slutjakten ut? Jo, slutjakten ser ut på det sättet att vi har fått in otroliga tips kring råcamping. Rå har vi här längst. Och jag har en pusselbit kvar här och den kan vara vid Ramlösa. Ja, men det är ju samma område precis. Ja, men det är de två olika kioskerna där. Och vilken väljer du? Ja. Bestäm dig! Rå. Då åker vi till Rå. Eller Hans. Ramlösa. Hans. Hans. Råcamping. Ja. Råcamping. Ja, vi har också fått in tips om råcamping. Ett väldigt detaljerat tips som låter otroligt bra. Vi ska se hur mycket tid det är kvar. Ja, We are the champions, Lugn här, det är 11 minuter kvar i Helsingborg. We are the och så är det faktiskt 7,5 minuter kvar i Linköping. Jag bara försöker vara med i bild. Det står en del pengar på spel. Vi måste upp. Sappa inte det här nu, Martin. Jag ska se vad jag kan göra. Det är alltså en del pengar på spel. De är ute, båda paren, för andra veckan. Och då vet ni att det är dubblat från förra veckan. Alltså 10 000 kronor per dag. För Putte och Palle är det alltså. Vi har utfört uppdrag, icke blivit filmade och korrekt behandlade. 10 000 per dag, så här mycket pengar har de fått ihop. Lördag. Putte och Palle tar veckans första dopp i Ystad. Men rymmarna missar att sätta på kameran och uppdraget kan inte godkännas. Skärpning. Söndag. I kalla vatten utanför Kristianstad doppar sig Palle sjungandes Ida sommarvisa. Lucette lägger sig i Karlshamn och väntar in rymmarna när de kommer med bussen. Spårhunden tar sitt första byte för veckan. Måndag. Putte och Palle badar med flottans glada gossar i Karlskrona. Men spanpatrullen med Lucette i täten får dem på kornet. De är ju sådana losers som man tycker, synd om dem. Tisdag, när rymmarna vaknar i Karlskrona, står Lucette beredd. Men killarna lyckas smita ut bakvägen. Lapp på bilen. Ja, kör vi. Hej, så att du hoppas att du sovit då. Putte och Palle tar tåget till Emmaboda men blir förrådda och Lucette ligger steget före. Palle, du är jävligt snygg. I tregradigt vatten på Orrefors camping sjunger Palle med sina badvänner. Tyvärr. Onsdag, efter att ha spenderat natten hos några vänner i Orrefors, tar sig Putte och Palle till Kalmar. Tillsammans med ett medeltidssällskap doppar sig Putte i det iskalla Kalmarsund. Efter kallbadet får sig rymmarna en välbehövlig massage. Men spårhunden vittrar rymmare och lyckas ta dem igen när de kommer ut nymasserade. Torsdag. Lucette har för en gångs skull tappat bort sina rymmare. Putte och Palle kallbadar utan någon risk för upptäckt i Oskarshamn. Äntligen. 10 000 kronor i potten. Det går att sjunga när det är kallt. På något sätt så får man intrycket av att de här två gifflarna som är ute tycker att det är så skoj att vara ute och inte direkt ute efter pengarna. På något sätt har det inte blivit så mycket stålar. Nå, tjejerna, också 10 000 kronor per dag. För dem har det gått så här.
Lördag. Tjejerna i Grums utanför Karlstad. Veckans första goda gärning blir att plantera blommor i stadsparken. Efter lyckat uppdrag lyckas tjejerna gilla en fälla för Hasse. Men spårhunden letar frenetiskt vidare och får till sist sin belöning. Söndag. Hasse tror sig ha tappat bort rymmarna men lyckas till slut spåra upp dem. Rymmarna har tagit sig till Alingsås för att tvätta rent stadens stolta staty. Tyvärr tjejer, trots en välputsad staty, inga pengar. Måndag. Den stora fontänen Poseidon i Göteborg ska skrubbas ren. Men den evigt spanande spårhunden är på plats och lyckas fånga rymmarna på bild. Tisdag. Rymmarna är i Halmstad och där ska det rensas ogräs i rabatten. Spårhundarna tappar tråden och försöker få tillbaka sin spanargnista. Tjejerna lyckas hålla sig undan och får till veckans första dagsvinst. Onsdag. I Värnamo ska stadens planteringar vattnas. Men Hasse som nu har fått tillbaks kämparglöden är i maskopi med kommunalrådet som har gett tjejerna dagens uppdrag. Otur tjejer. Torsdag. Rymmarna ställer till med sång och musik på sjögården i Markaryd och får hela församlingen att stämma in. Spårhunden som befinner sig på en helt annan ort går i sina egna tankar och försöker finna ut vart tjejerna kan ha tagit vägen. Efter väl genomförda uppdrag, 20 000 kronor på spel. Snyggt jobbat! 20 000 kronor för Pernilla och Maud, 10 000 för Putte och Palle och vi ger oss direkt iväg till Linköping, Göran. Nu måste vi ändra kontraorder. Lucette. Ja! Du måste åka till... Det här var det bästa falsktips jag har fått någonsin. Du var poetisk. Du, åk till Berga. Det är bara två minuter kvar. Konstruktörsgatan. Konstruktörsgatan Berga. Där kommer det är ännu, jag tror det här är ett falsktips bara. Ja, vi kollar först. Vi är på väg. Bra, då kollar vi Helsingborg. Här är Berga. Bra, ja. Helsingborg, vi tittar lite på Helsingborg och där har vi lagt. Pusslet är lagt. Det är lagt, så ser det ut. Ja, och vad innebär det här? Det innebär att de förmodligen är vid råkamping. Förmodligen vid råkamping. Mm. Då lämnar vi det där hän så länge. Och går tillbaka direkt till Linköping. Därför att där är bara en liten stund kvar för Lucette. Det är alltså, tiden ska vara ungefär 1 minut och 30 sekunder kanske. 1:27, ja. Jag har kanske 1 kilometer kvar. Om 30 sekunder, 25 sekunder kommer jag att säga den rätta adressen. Där Putte och Palle befinner sig. Och det här kan bli väldigt spännande, Göran. Du har mängder tips här och ett vet vi direkt måste fel. Få se här. Vi har problem med vägen här för att den går ju tyvärr i vi krokar. Vi har den här vägen. Vi är här nu. Ja, det är väldigt sällan det är motorvägar in i stadskärnor så att okej, du har alltså rätt stad nu. Du får här av mig. Vad heter vägen? Konstruktörsgatan i Berga. Konstruktörsgatan nummer 22 i Berga i rätt adress. Jajamän. 45 sekunder kvar, det här kan aldrig gå väl. Ta ner Barbie. Vi tittar. 30 sekunder kvar, Göran. 30 sekunder kvar, det här ser väldigt... Vi kan inte ha så långt kvar. Det ser tufft ut. Stort grattis, ni har alltså vunnit 10 000 kronor plus 10 000 i riskbonus. Och då går vi direkt till Helsingborg. Där är bara 2,50 kvar. Kom igen. 2,50 och vi är alltså på väg mot vad? Mot Råkamping. Råkamping. Vi är här nere. Kan vi få en förstoring av grafiken?
Där är vi också. Är vi vid den campingplatsen? Ja, det är ni. Det är ju i sjö här i sjö. Ja, det är Öresund. Här är vägar. Men om man tar strandvägen ja. Där. Kan vi få en bild? Kan vi få en bild? Bra! Varför hallå? Står han så kan du gå mot telefonkiosken? Kan du gå mot telefon? Jag vet var den är. Alltså han är där. Jaha, tjena. Det är massor med kolla. Folk här. Ja, bra, bra, bra. Nu det ska vi höra. Jag är klar. De är här. De är där. De är här. Direkt reportage! Direkt reportage ifrån Hasse Aro, pusselmästare! Här har du jagat! Här har du jagat! Här har du jagat! Skratta bäst och skratta sitt! Vilken arbetsseger! Ja! Här är vi! Hasse Aro, du lyckades lite bättre än Gert Fylking, grattis! Han har ja, tack ska du ha, tack. Kan du hälsa till Gert kanske? Ja, jag står här Hasse, du kan hälsa till mig, du kan tacka mig för hjälpen faktiskt. Ser de ut Gert, och du fyller man liksom tar dem. Vilken arbetsseger, vad var det som fick, vad fick dig att förstå var de var någonstans? Ja, jag har ju följt de här tjejerna i en vecka innan, så jag kan ju deras, alltså hur de lägger upp planerna. Va? Ja. Och jag har ju hela tiden meddelat Göran här, vi har varit i kontakt dygnet runt, så att Hasse har ju haft mycket hjälp. Hasse har haft mycket hjälp, ja. Ja. Vi har alltså en liten väntan på att Lysette ska komma fram till den kiosk som hon jagade i 55 minuter. Ska vi gå över till Lysette? Är du på väg framåt där va? Ja, så småningom kommer vi väl fram här någon gång. En lätt motstulen Lysette som har jobbat väldigt bra under veckan och lyckats ta grabbarna alla dagar utom en. Underbar spanare. Ja. Vilken tjej. Men hon hade ju inte hjälp som... Ja, han inte ända fram. Bor inte jag gift så ska jag fria för länge sedan Lysette. Den saken är klar. Tack. Jag tror att Gud la in en liten störning där Lysette, så att liksom, det var nog en liten mening med det där. Så kör på du framåt telefonkiosken, där har du två grabbar om det kniper. Nå! Vad jag tycker om dig Gert. Ja, detsamma Göran. Det är en sån fin kille. Ja, man säger inte vad jag tycker om dig till en kille i rosa overall om man inte är om man vi är måste gift, gå ut ikväll du och ja, men jag. Vi delar ju Lars. Jag går över hit. Ja, gör så. Jag går också. Går Gert, ja. Nå, vi väntar lite på att Lysette ska komma fram till kiosk. Ska vi se, hur långt kvar har du Lysette tror du? Var fan är min väska? Var är din väska heter det? Var är din väska? Och nu börjar det bli mörkt där också i Linköping. Nu kommer Lysette fram till kiosken och där är lika mycket människor nästan. Vi hör att Lysette är fram i alla fall. Och där står de alltså. Där är den korrekta adressen var Konstruktörsgatan 22 i Berga. Nu har de alltså en riktig konfrontation. Lysette, tack så hemskt mycket för ett väl genomfört arbete. Och tack så mycket! Var det, jaha, det var en vododockare där. Okej, okay, ja, vi ska se. Jag har inte fattat det. Ja, okej, okay, nu stängde de kiosken och vi lämnar dem därhen. Okej, okay, vi går... Jaha! Svante och Potik här. Det går rykten om er. Alltså, det är någon som har blivit lite äldre idag. Va? Det gör det. Du fyller år. Hur mycket fyller du? 23. 23? Ja, vi gratulerar och det varmaste. Och så ska du på din 23-årsdag, det kommer du aldrig glömma för du ska få ge ut på rummen. Ja, det ska jag göra. Jajamensan. Ska vi ha några ryggsäckar och grejer och vi ska läsa lite uppdrag och sådär. Vad fasar ni mest för när ni ska ut? Grattis. Tack så mycket. Nej, nu har vi begränsat programtid så vi måste faktiskt korta av. Vi vet, hela publiken älskar dig mer än någonsin allting. Jag ska väl läsa upp ert lilla uppdrag för det första. Ni kommer att utföra följande uppdrag hoppas vi under veckan. Ni ska varje dag agera cheerleaders på ett idrottsevenemang med ansenlig publik. Ansenlig. Och givetvis ska ert framförande innehålla allt som cheerleading omfattar vad gäller klädsel,
Jag tyckte det stod pornografi, men det stod koreografi. Som uppvärmning av publik etc. Det måste vara någon form av tävling av ansenlig publik. Ej korp eller träning. Nytt framförande varje dag. Tjenare. Kanon. Grattis. Grattis. Putte och Palle, hör ni mig? Har vi kontakt med Putte och Palle? Ja, lite grann. Jag kommer nu att läsa upp ert uppdrag inför kommande vecka. Ni ska varje dag... Det här är äckligt. Ni ska varje dag anordna en längdspottningstävling mellan två lag i stadsparken. Varje lag ska bestå av minst 5 personer från en uniformerad yrkesgrupp. Så det är i princip tillbaka till militärförläggningen där. Ja, och vi godkänner till exempel snickare klädda i snickarbyxor. Vem har skrivit det här? Ja, ni förstår vad yrkesgrupper innebär i alla fall. Nå, sådär. Grabbar, här har ni ryggsäckarna med allting som ni ska ha. Det är filmer, det är kameror, det är inga personliga ägodelar. Ni får alltså inte ha mer någonting än det ni står och går i just nu. Och förra veckan så hade ni dubbla lager av allting. Det har ni inte längre. Nej. En taktisk miss, men vem vet. Vädret kan förbättra sig. Det kan gå från snö, hagel och drivis till kanske svensk vinter. Det vore ju en framgång. Nå, vilken väg är mest? Vilken väg är mest? Det får ni avgöra. Okej, ni ska få se vilka som ska jaga er. Och det kommer två personer som jag är så stolt för att de är med här. För det här är kanske lite oväntat. Sådär. Mina damer och herrar, får vi ta in Lars-Åke Wilhelmsson och Olof Johansson. Ja, Olof Johansson, det här kanske inte du är så van vid. Nej, det är en ny karriär. Ny karriär? Det kan ju vara lite jobbigt för dig att jaga två i en telefonkiosk. Det kan ju vara Centerpartiet som har partistämma, så det är lite osäkert. Ja, men jag är inte ordförande. Jag går klar där. Ja, men det är så här. När ni ska ha partistämma så var det så här. När ska ni ha partistämma? Ja, när kan du komma? Vad har du lärt dig av kvällens program då? Att det är ett... Ja, man får inte säga fula ord här. Nej, det är... Att det är ganska ansträngande att vara spanare. Ja. Ja. Hasar och började gå upp 3:30 på morgonen så här. Ja, det var tufft. Det var jobbigt att vara på. Det kommer inte jag göra. Nej, det skulle inte jag heller ha gjort. Det är alldeles riktigt. Ja, Lars-Åke då? Ja. Du ska med dig hunden? Ja, och jag går och lägger mig 3:30. Normalt. Och jag hänger med på ett hörn. Ja, vi ska... Jag har ju bästa spårhunden här liksom. Ja, titta, så att vem är det vi ska jaga nu? Ja, där kan du hitta en boll på en decimeter. Ja, men ska jag jaga dem två? Eller? Ja, det tycker jag du kan göra, va? Tarsan, då ska du lukta här först på dem. Så lukta ordentligt. Så. Ja, nu har han. Så. Nu vet han det, nu kommer han ihåg det. Ja. Nu minns han. Grabbar, vi tar och släpper iväg er. Ni får ge er iväg ut i den taxi som väntar på er här. Så ses vi om en vecka. Grattis. Ja. Ska vi ses? Ja, jag hoppas vi ses. Vi ska ses varje dag. Vi ska ses varje dag. Är svenska folket så jäkligt med oss fårhundar? Är de så jäkliga? Ja, jag ska köra någon charm alltså. Jag kan säga att Lasse Kroner snodde de hjulen av på bilen. Ja, det är fruktansvärt. Jag bara säger det till nästa fredag, så då lovar jag dig att de som ringer och tipsar, åtminstone mig, även dig då naturligtvis, men jag kommer att göra vad ni vill. Jag kommer att ställa upp och uppträda på 50-årsfest. Jag gör allt, bara ni ringer och säger vilken jäkla kiosk de står i alltså. Ja, nu står de inte i en kiosk under veckan, vi får nog prata nej, lite om reglerna. Nej, men på fredag menar jag. Ja, på fredag. Trots allt du sa, ja, så finns det massor med centerpartister i landet. Ja, men de är väldigt... Ja, jag har Vilnes-kartoteket med mig. Där ser ni att grabbarna ger sig iväg. Ni kan titta där i mitten, okay, på Centerpartiet. Och där sticker de alltså. Nu har de lämnat av allt de ska. Och så ger de sig iväg ut i taxin. Oj, oj, oj. Och den taxin, vet ni alltså, den har 100 kronor på taxametern. Längre får de alltså inte åka. Sen måste de hitta nya sätt att ta sig ut ur Stockholm. Och det är att tjata, tigga och be om att få hjälp överallt. Men vi ska säga också till spårhundarnas försvar och hjälp att det är en hel del som hjälper dem också. Den där taxichauffören känner jag. Den känner jag. Han har jag varit med, tror jag. Ja. Det ordnar sig.
Det var nog Gunnar. Det var Gunnar. Det var Gunnar, tror jag. Ja, men om Göran var lika duktig som han var idag så kommer det här gå skitbra för oss. Härligt. Jag säger så här. Olof och Lars-Åke ger ut och lycka till, och vi kommer att höra av er då nästa fredag. Uppriktigt menat, det är jättekul att ni verkligen är med i det här. Ge er iväg, ta polishunden med dig. Och håll bollen framför så att den hittar. Ses på fredag då. Vad heter hunden? Tarzan heter han, ja. Me Tarzan. Jo. Ja. Vi ses nästa fredag. Tack, hej. Ja, det är inte så ofta man får ha en gammal partiledare. Alltså, det var riktigt skojigt, tycker jag. Jag tror att han kommer göra det här alldeles lysande. Nå, vi skulle be att få tacka så hemskt mycket för ikväll. På Rymmens 6:e program för säsongen är avverkat. Och jag hoppas att ni vet att man hela tiden under veckan kan följa hur det har gått för både spårhundar och för rymmare. Och det gör man då på vår hemsida. Och jag är inte så bra på det, men det är webb och allt. Ja, ni vet det där. Det står adressen i rutan och alltihopa. Och så får man se hela upplösningen, hur det har gått under veckan. Och om de åker fast eller klarar sig nästa vecka klockan 8, då på Rymmen är tillbaka. Tack så hemskt mycket för ikväll. Fortsatt trevlig vårkväll trots vädret, och välkomna tillbaka. Tack.